Och ibland så går det riktigt bra, visar sig efterhand när man tittar. Kriser driver också utveckling. God morgon Pontus Brandén, som är professor i nationalekonomi. Och Elia Batjan, god morgon också, som sitter i styret i en kommun som nyligen har varit i kris men som har tagit sig ur det. Pontus, är vi för oroade av kriser överhuvudtaget i Sverige? Det vet jag inte om vi är, men alltså att kriser ofta har någonting gott med sig, det tycker jag är förhållandevis väl klarlagt. Om man tittar tillbaka på Ericsson till exempel, som för 8 år sedan genomgick en rätt betydande kris och som drabbade vissa orter hårt, så var det aldrig frågan om att staten skulle gå in på andra sätt än att underlätta med omställningen, se till att de som blev friställda fick möjlighet till vidareutbildning och omskolning, komma in på arbetsmarknaden igen. Och det verkar ha fungerat väldigt väl, och företagen själva blir ofta starkare när marknadskrafterna tillåts verka. Sen kan det finnas skäl att försöka fånga upp eventuell kompetens och sånt där. Men kompetensen finns ju, det är ju liksom folk som bär omkring på den, och de går in någon annanstans och så utnyttjar sådana här kompetensen i något annat sammanhang ofta. Företagen blir starkare, säger du. Men Ilja, du bor i Nynäshamn och verkar i Nynäshamn. Det var just Ericsson som lade ner där. Vad händer med människorna sen? Blir de också starkare av en sån här omställning? Det är viktigt att säga då att vi i Sverige har mycket bättre förutsättningar än de flesta andra länder när det gäller att ta hand om de människor som blir uppsagda, både utifrån olika trygghetsavtal mellan fack och företag, men också med de offentliga försäkringarna. Så att det är förstås en väldigt stor tragedi för väldigt många människor när de just förlorat jobben. Men det är faktiskt väldigt många som får gå vidare och kanske får till och med bättre jobb. Men sen blir det några som ramlar mellan också. Det måste man också ha stor respekt för. Hur var det hos er? I din kommun, där fick ni beskedet. Oj, en av de absolut största arbetsplatserna lägger ner. Folk blir arbetslösa och så. Vad gjorde ni för att lindra smärtan och att få den här positiva utvecklingen? Vilka är knepen? Vi drabbades väldigt, väldigt hårt, förlorade var femte arbetstillfälle på 6-8 veckor. Och det viktigaste saken som vi gjorde var att just inte tillåtas bli med kris. Det vill säga att vi lyfte fram blicken och fokuserade väldigt mycket på att skapa en framtidstro och en berättelse. Vart är vi på väg? Vad vill vi göra? Vi stimulerade byggnadsinvesteringar. Vi satsade väldigt mycket på samarbete med lokala entreprenörer. Så att för vår del har det betytt väldigt mycket att vi har aldrig tillåtit kallas en ostig kris. Därför att jag hör idag att man säger att krisen ska få verka och att man ska låta det liksom ha sitt förlöp. Och det är det dummaste man kan säga. De som har låtit det verka har aldrig tagit sig ur. Är det så? Aldrig definierar det som kris, utan det här klyschan att se möjligheterna. Ja, alltså väldigt bra egentligen. Och Nynäshamn är ju inte det enda exemplet. Vi har jämfört Gislaved, där Continental lämnade för också kanske en 8-10 år sedan, som var en dominerande arbetsgivare, med Söderhamn där Ericsson lade ner. Och där hade man liksom olika sätt att angripa krisen på. Just lite som du säger, tror jag att man såg det som nästan lite domedag i Söderhamn, men man hade en annan attityd i Gislaved, även om man var ner och demonstrerade i Bryssel för att Continental fick stöd från EU och sådär. Och det funkade, alltså i Gislaved gick det ju blixtsnabbt. Man hade en kultur också, entreprenörskap och företagande där. Du sa, antydde i början när du pratade om att politiker ska hålla sig lite borta, om marknadskrafterna får råda så brukar det där ordna till sig. Men kan man, om man ska ge råd till politiker, kan man, vad ska de satsa på i det här läget? Ska de dutta med entreprenörerna på ort? Och som du säger, eller vad finns det för generella råd där? Framförallt det här med omställning, alltså att människor som blir arbetslösa, vi ska inte rädda företag, men vi ska se till att de här människorna som blir friställda, att de får möjlighet att komma tillbaka. Och då är det olika utbildningsinsatser. Och de måste ju vara kvalitativt bra då, så att man verkligen får en konkurrenskraftig utbildning när man har genomgått en sån här omställningsåtgärd.
Dutta med entreprenörerna fungerar alldeles utmärkt, men man kan också göra mer genom att till exempel investera i byggandet av hyresrätter. Det är ett klassiskt exempel som fungerar alldeles utmärkt i dessa lägen när dessutom priserna på byggande har fallit. Det här att se framåt och förklara den här omställningen, så finns det också en identitet i ett samhälle. Jag menar, Nynäshamn var lika med Ericsson, och också i Malmö så var ju varvsindustrin väldigt stor. Vi har med oss Jan-Erik Olsson. Du var fackordförande i Malmö under varvskrisen och Kockums omvandling. Var det svårt att få människor att släppa den här identiteten för att sen kunna gå vidare också och söka sig nya verksamheter? Ja, det är klart. Det är klart det var väldigt svårt när det började, men vi upplevde det under en 10-årsperiod från 75 och fram till 86 när man tvingades sluta. Och det var ju en stor oro, men trots det så hade vi ju väldiga kontakter med regeringen och samhället och arbetsmarknaden. Och när vi sen tvingades acceptera att det gick inte att bygga båtar i Sverige till de kostnader som andra kunde erbjuda, så fick vi en enorm hjälp från samhället med utbildning och andra åtgärder för att göra situationen rätt så hygglig för människor. Men oron var ju enormt stor, och jag känner väldigt med dem nu som har drabbats av det här, alla varsel och sånt, inte minst de fackliga som ska kämpa för det. Och därför hoppas jag verkligen att man får igång en diskussion om utbildning och utveckling av jobben, så att som vi lyckades faktiskt. Vi var väldigt oroliga jag vill säga när det hände, men efteråt nu kan man konstatera att de allra flesta fick en hygglig lösning på problemet. Inte minst så hade vi då A-kassan som hjälpte till och tog hand om de som var 58 och äldre, och sen förpensioneringen. Det är ju ingen bra lösning, men utbildning är en bra lösning, och det visar vi ju här att vi kunde få utbildning från fastighetsskötare till civilingenjörer. Alla de många tusen som försvann, de fick ju jobb efterhand. Och idag, 20 år efter, eller 25 år efter, så konstaterar vi att det ser ju hyggligt ut. Ja. Ni säger delvis samma sak. Utbildning, ta hand om folk, försöka lotsa in dem. Och sen säger Jan-Erik också att det blev ju ganska hyggligt till slut i alla fall. Ja. Det är den historiska erfarenheten. Ja, jag tror att det kan man se på flera ställen och inte bara i Sverige. Och vi tillbaka så vet vi liksom att stora kända företag har gått omkull i Sverige. Det är Facit och det är Grängesberg och det är Pharmacia, för att ta ett ganska Men om du då tittar på aktuella fallet med Saab då till exempel, låt säga att det faktiskt får läggas ner. Det är 3000 anställda som berörs direkt, 90 000 talar man om när det gäller underleverantörer. Är det konsekvenser som går att få och kunna se liksom hur långt de sträcker sig? Kommer man kunna mäta det med en positiv utveckling? Ja, det tror jag absolut man kan göra. Det finns i personvagnsindustrin ungefär 22 000 anställda. Du kan jämföra det med Ericsson som hade 40 000 anställda i Sverige år 2000. Idag har de ungefär 20 000, också uppkopplade mot en massa underleverantörer och konsulter. Den omställningen gick ju faktiskt väldigt bra. Va? Då var det en global kris för just en bransch. Idag är det en global kris för alla branscher i och för sig. Va? Så att det är en viss skillnad i läget. Men framförallt är det viktigt att berätta att det är faktiskt möjligt, och att skapa en framtidstro, så att just mobilisera alla de krafter som kan hjälpa till för att det som Pontus pratar om, att det ska vara möjligt. Och berättar man att det blir kris och elände, då blir det väldigt mycket chock över samhället. Men berättar man att det är möjligt och att man kan skapa nya arbetstillfällen och nya möjligheter, då blir det också möjligt. Det är också en väldigt naturlig reaktion att när man känner sig att tillvaron är hotad, att man gör motstånd. Man försöker spjärna emot och man vill att det ska vara som det var. Är det klokt, eller ska man följa med utvecklingen? Klokt eller inte, jag vet inte om jag har kompetens att uttala mig om det, men det är i alla fall väldigt mänskligt och naturligt. Men man måste från, tror jag, politiskt håll, precis faktiskt som den socialdemokratiska regeringen gjorde när Ericsson var i kris, så måste man låta det här förändras. Omstrukturering är något som svensk industri har varit världsmästare på under massor med år. Arbetsmarknadens parter, som du nämnde, har varit väldigt konstruktiva i den omvandlingsprocessen. Så jag tror inte man ska vara för bekymrad. Mår ditt samhälle bra idag?
Ja, vi mår jättebra. Vi senast för 2 veckor sedan tog jag ett spadtag för en investering på 1,3 miljarder. Mm. Och med riktiga pengar, inte bara kinesiska, håller jag på att säga. Och det fungerar alldeles utmärkt. Vi har en stark befolkningstillväxt och vi har många nya arbetstillfällen. Det finns hopp. Det finns hopp. Absolut. Tack så mycket Pontus Brannergen och Ilja Backlund från Nynäshamn för att ni kom hit. Tack också Jan Erik Olsson.